morgon. Vad jag är trött just nu. Det var den sämsta natten hittills. Jag har inte sovit bra i natt alls. Säkert 6 grader eller... säkert under 6 grader. Och någon gång under natten så åkte min filt åt sidan och mitt täcke åkte åt sidan. Och till slut så låg jag där på en kall luftmadrass. Det var inte alls kul. Jag är trött och det gör ont i kroppen, i höfterna. Men nu är vi på väg till Columbia Icefields. Och när vi har fått lite frukost i magen så känns det nog bättre. Men just nu... Men lite bättre blir det väl utav den här utsikten. This is not the only time that we've chosen not to change. Think of what we leave behind. Think of what we take away. Ja, solen skiner. Men det är kallt här. Men det är en glaciär så det är okej. Tyvärr kan vi inte gå upp på glaciären. Det är för farligt. Och dessutom så är det en flod som separerar oss och glaciären just nu. Så det är det. Så det är så. Det var det. Vad gör du? Screenshots von den Campgrounds, also von der Karte. Ich würde, glaube ich, probieren, in den Dinosaur Park Campground zu kommen. Got it hot and narrow minds. We could quiet lose this way.像个屋府，我们下去看一下不？像个屋府吗？这里像个屋府。Turister. Wo sind wir jetzt, Martina?
Badlands, Drumheller. Vi är på en campingplats som heter Hoodoo. Hoodoo är en typ av stenformation, har jag lärt mig idag. Hoffentlich werden wir davon welche sehen morgen. När marken höjde sig och floden grävde sig ner. Nej, das ist kein Hoodoo. Nej, så bildades några såna här. Hoodoos, also das sind die Badlands, was du siehst. Und Hoodoos sind aber so pilzartige Gebilde. Also die sind so und haben oben so einen Deckel aus Stein drauf. Das sind Hoodoos. Okay. Ja? Gucken wir morgen, ob wir welche finden. Donuts. Die sehen auch so aus wie Hoodoos. Som tur var vi här i tid i alla fall. Tornado. Dann bedarf es nur noch eines kleinen Sprühens sozusagen in die gludernde Lot, in die gludernde Flut, in die lodernde Flut. Ich bin schnell, was der Beste. Hier wächst das Salz aus dem Fenster. Ach, der. Das löst sich gerade schon auf, glaube ich. Tornado. Nu är vi inte längre i British Columbia, utan vi är i Alberta, delstaten Alberta, i Badlands. Vi har lämnat Jasper och Banffs nationalpark, åkte österut mot Drumheller, där vi besökte Royal Tyrrell Museum, vilket var en upplevelse kan jag säga. Många dinosaurieskelett som har hittats här i Alberta och i Kanada framförallt. Och det är världens största fyndningsplats av dinosaurieskelett på ett och samma ställe. Alltså med många olika arter och så. Väldigt bra museum. Det är att rekommendera i alla fall om man är här i trakterna. Och efter det så åkte vi mot Dinosaur Provincial Park där vi är nu. Och det här där vi är nu, det är så kallade Badlands. De här formationerna, stenformationerna. Landskapet här ser väldigt annorlunda ut.
Och de bildades för många år sedan. Exakt hur många? Det kan vi fråga Askim här. Kan inte du ta och berätta lite om de Badlands? Im Wesentlichen ist es nach der letzten Eiszeit passiert. Also während der Eiszeit war hier ein Gletschersee. Oder ein großer See zumindest. Und so mit der Austrocknung des Sees und mit dem Entstehen von Flüssen aus diesem See heraus und die anderen Gletscher aus den Bergen haben die Flüsse natürlich gespeist, hat sich hier in dieses Sediment der Fluss eingegraben über so 10.000 Jahre ungefähr und hat diese Landschaft entstehen lassen. Alltså här har de hittat massa dinosaurieskelett. Det är det som gör också den här platsen ännu mer speciell än den redan är. Så varför kallas Badlands Badlands? Jo, de första handelsresenärerna som red igenom de här trakterna upptäckte att det var väldigt knapert med djurliv. Så de hade lite att äta. Det fanns inte mycket vatten. Och det var som sagt varmt och torrt här. Så när de reste igenom det här landet så hade de mycket möda för att överleva. Och därför så kallas det här landet det här landskapet för Badlands.